Mina små katter. Nej, men usch. Tjena mors på er. Skål, jag behöver lite kaffe. Mums. Filippabba. Okej, ska jag sätta mig ner här, vet du? Ta med mina tofflor. Okej, hej på er och välkomna till en ny video. Det här kommer bara vara, eller det ni förmodligen fattar redan genom titeln och allting. Det här kommer vara en liten sit-down video och jag kommer bara gå igenom mina för stunden, alltså just nu, favoritprodukter. Och typ mina bästa skönhetstips, I guess. För att jag använder dem obviously, för jag tycker väl att det ger mig lite skönhet. Nej, så att jag ska nog gå igenom mina 10 topp. Det var lite svårt för vissa är så här, jag gillar den här också. Sådär, men ja, jag tror det här ändå är true, true, true. Jag måste bara dricka lite kaffe. Annars då, vad är det för dag idag? Idag är det en måndag, såklart. Måndag den 15 juni. Okej, så första grejen jag tänkte, vänta, jag har faktiskt. I'm just telling like it is when I sök hjälp. Ni som också har följt mig ett tag, ni borde veta den här. Och den här är så given. Och om den här är given hos er, då är det lite så här, who are you? Det är självklart bus. Brun utan sol. Jajamän. För det är det bästa tricket att se fräsch ut. Alltså oj oj oj. Nej, men det gör mig från a zero to a fucking hundred. Och just nu är min favorit Saint Tropez vattenmelon. Alltså den är så bra, va? Nej. Nej. Den är, alltså den är sjukt bra. Och så luktar den gott. Nej, men jag vet inte. Den bara flyter på så enkelt. Aldrig fläckig. Är så bra, men nu börjar den här ta slut. Så jag är så ledsen. Men jag har lite kvar min Coco Brown. Den tycker jag också är bra. Men annars kommer jag beställa en ny vattenmelon från Saint Tropez. Så recommend. Okej, let's go to the next one. Ja, jag har faktiskt äntligen, jättemånga av er har frågat så här: vad använder du för schampo och balsam? Vad är ditt favorit schampo och balsam? Jag bara, jag tar det billigaste på ICA. Jag vet inte riktigt. Men sen har man ju varit lyckligt lottad och fått ut massa härliga så här pressutskick och PR-utskick. Och då är det massa olika PR-byråer som har skickat ut alltså så här shampoo och balsam. Och oftast brukar inte jag märka någon skillnad från det här billiga från ICA. Men jag har hittat ett som gör dunder med mitt hår. Alltså det är bara så här, efter jag använt det schampo och balsam, alltså jag bara, alltså det känns i hela håret, det är bara lent. Alltså hela strukturen är helt fabulous. Och det är de här två. Inte bara att de är hur gulliga som helst, alltså hur snygg förpackning. Skitfeta. Feta. Nej, men jag tycker de är så gulliga, snygga, coola, edgy, moderna. I like it. Men ja. Det här är från 9yards. 9yards. Jag ska i alla fall försöka länka allt som jag visar upp nu i beskrivningen. Så att kolla i beskrivningen om det är någonting ni vill se. Det här är från 9yards. Och jag har shampoot i Go Loud Volume Shampoo. Och balsamet i Big Noise Volume Conditioner. Och det är så bra. Och det luktar fantastiskt. Så nej, äntligen har jag hittat ett shampoo balsam som gör under med håret. Bra. Pratar jag för mycket nu? Kanske känner lite så här, eller bara lite snabb. Sen min nya favorit. Jag har sagt det här förut, men för er nya, eller för er som inte har lyssnat. Så. En ansiktsolja. Den här, alltså den är inte ens dyr. Så att den finns på, eller jag beställer den från Lyko. Jag ska kolla om den finns och då länkar jag där jag hittar den. Och den heter Golden Angel. Och det är så här. 24K Gold Hydrating Oil. Ja, men det är sen med dagligt serum jag tar. Och alltså det är glowigt. För jag älskar att vara glowy i ansiktet. För jag tycker det ser fräscht ut. Nej, jag älskar det. Och alltså den är så bra. Man blir så fucking fräsch. Ibland tar jag det innan jag sminkar mig. För att det ska så här bli glowigt i sminket. Och ibland tar jag det bara på morgonen. För att se fräsch ut. Jag kan visa. Det är guldigt i. Jag vet inte. Oh fuck. Jag vet inte om man ser. Men lite så här guld i. Då tar vi lite så. Och jag brukar bara, jag gör inte svårare än så här. Alltså ser ni?
Alltså jag tycker det är så nice. Man ser lite svett ut så där, men I love it. Så att det är ett stort hett tips. Det kostar ju typ 70-80 kronor. En olja, man behöver bara några droppar. Och man bara, wow, what facial treatment did you do? How much money did you pay? Mamma, nej. Love it. Älskar den. Recommend. Då går vi vidare. Kaffepaus. Sen så, det här vet ni säkert också om ni har följt med ett tag. Min favorit foundation. Jag har använt den nu kanske så här 2 år eller någonting. Och fortfarande typ inte hittat någon som är lika bra. Alltså som enligt mig passar mig och allt sånt. Det är den här från Clinique. Even Better Glow Light Reflection Makeup. Och alltså nej, den är så bra. Och den, varför jag gillar den är för att den är både täckande, men den är inte så täckande. Alltså det blir inte så här som ett stort lager, så här kakigt, utan det flyter samman bra med huden. Och den är lite, ja men så här better glow, den är glowy. Och obviously jag vill vara glowy, jag vill inte vara för matt, utan jag vill hellre att det ska vara lite så här. Och när man lägger på foundation kan det bara bli så här, pff, konstigt. Så att den här gör det dunder bara, superbra. Och jag har CN52 neutral. Och ibland har jag den som är honey, som är 58, som är mörkare. Den borde jag i och för sig ha nu, strunt samma. Men love it, recommend. Ja, sen den femte grejen är den här balsamsprayen, eller om man säger. Den heter No Not Conditioning Detangler. Och det är från O&M. Och det är så här, ja men om man har lite tovigt hår, eller jag använder den dock typ när som helst. Jag känner bara så här, jag vill lukta lite gott, så bara hehehehe. Eller så här, det är som en liten balsamspray. Ja, som jag sa, alltså det gör håret lite lent och lite härligt, enklare om det är så att man är trassligt. Jag som har så långt och tjockt och mycket hår behöver något sånt här som man kan bara spruta och kamma ut. Okej, jag använder det mycket, eller mest för att det luktar gott. Det är som en parfym. Så här, spraya lite parfym i håret. Perfekt. Så det är nice, lite så här self-treat, but yes. Den sjätte grejen. Den här fick jag också ett pressutskick och har helt blivit kär i. För jag använder den typ 3 gånger om dagen. Alltså går hela tiden bara. Det är en ansiktskräm. Jag vet att jag visade den i en video när jag fick hem den. Och bara, vad är det här? Men den är så bra. Den är CEO, vitamin C rich. Man bara, kan inte bra engelska här. Vitamin C rich hydration cream. Ja, någon vitamin C hydration cream som man kan använda lite när man vill, antar jag. Och den luktar fantastiskt. Och den är så skön mot huden. Alltså det är som att man bara sex. Men det är orgasm när man lägger den på huden. Och den är bara så skön när man kliver in. Alltså Benjamin, min kille, han snor den här hela tiden. För att den är så pass nice. Och de fick med den i en sån här lyxig liten box. Och med en lite sån här, vet du fan, en plastgrej som man tydligen ska ta med. För man inte ska pilla med fingrarna. Jag obviously pillar med fingrarna för att jag tappade ju bort den där lilla stapeln. Eller vad fan det var. Men rekommenderar om ni behöver någon bra ansiktskräm. As nice bara. Ja. Ja, och sen sjunde grejen då. Det här kanske många vet om, men jag behövde ju liksom visa upp. Så det här är ju min favorit silvershampoo. Och det var Jannike som tipsade om det här, hon är frisör. Jag har hållit på och velat mellan massa olika silvershampoos. Men hon rekommenderar den här, jag har beställt hem den och den är dunder. Jag använder den bara då, inte alls ofta, för att det behövs inte. För det, jag tycker att det håller sig väldigt länge. Och den sliter inte alls lika mycket på håret som jag kände på som de andra silvershampoo jag hade. För att efter en dusch med ett annat silvershampoo, hela håret bara. Men med det här så är det typ inte alls så stor skillnad. Superbra, det är Fanola. Länkar. Och åttonde saken då. Det är den här. Det är hårolja eller hårserum är det. Och den är från GK Hair. Nej men alltså den är helt fantastisk i håret. Jag har den i nu, om ni tycker att det ser lite så här blankt och härligt ut. Så är det för att när jag har typ rakt hår, och eftersom jag har så mycket hår, det kan bli inte frissigt men nästan. Det kan bli väldigt så här puff. Och jag tar bara tick, ra. Och håret är, alltså det glänser. Och nu har jag inte ens tagit mycket. Egentligen brukar jag ta mer och då är det verkligen så här KKW hair. Nej men det är verkligen Kim K hår då. Och det är fantastiskt. Och samma där, det luktar så fräscht och så här nice. Det luktar lyx.
Och det vill man ju va. Så att det här är faktiskt grymt hårserum. Åh gud, jag behövde verkligen lite kaffe. Men gud, jag är så flummig! Nej. Då ska vi se. Näst sista saken är en saltspray från Leons. Leons? Jag tror ni kanske känner igen den här. Det, jag fick hem den för typ ett år sedan, om inte mer. Har typ aldrig använt den. Jag bara fattar inte grejen. Testade den någon gång, fattar inte. Men jag har hittat vad som är så bra med den. Varje gång nu när jag lockar mitt hår, då tar jag saltspray och inte hårspray. För två olika anledningar. Hårspray kan bli väldigt så här kletigt och bara så här riktigt onajs känsla. Plus att det blir väldigt tungt för håret. Så att med saltspray så får jag ett naturlig look. Det blir inte så här lock. Utan det blir bara lite vågigt. Plus att det känns inte så här hårspray. Och det blir bara lite så här naturligt, ja. Jag vet inte, jag tycker att den är, gör det bara bättre. Ja, och sen var jag också tvungen att hitta 10 olika saker, jag hade lite stress. Så saltspray blev en av dem. Så kommer vi till sista saken. Hold your horses. Jag skojar, det är inte värsta grejer. Då kan jag bara säga, börja med att säga så här. Ni som vet, eller som har följt mig ett tag, vet att jag brukar alltid göra gelénaglar på mig själv. Jag har liksom massa sånt material hemma, jag har UV-lampa och sånt där. Och jag har gjort det sedan jag var typ 15. Men på senaste åren så, det är så en jävla tråkig process. Man sitter ju typ en och en halv timme och bara buh. Och på senaste tiden, jag tror mitt gelé börjar bli gammalt. Så att de håller inte alls lika länge som de brukade göra förut. Och sen så också så här, jag gör typ gelénaglar. Och bara, oh, I feel like, right. Jag vill bara så här, prata med händerna hela tiden. Och sen så går det så här 3 dagar. Och så kollar jag och bara, okej, okay, I'm a hooker. Jag är en fjortis. Ta av mig dem. Men då sitter de ju fucking fast för att det är gelé. Och jag känner mig bara så här, nej, jag vill vara lite naturlig. Jag vill vara härlig. Och så är man fast med dem. Okej, okay, nu överdriver jag. Men ja, jag i alla fall av 1, lathet, 2, av kanske snålhet, hitta perfekta lösningen för oss alla där ute som vill vara lite så här ibland. Lite så här med naglarna. Och det är de helt traditionella vanliga fejknaglarna. Just de här goingarna köpte jag på Rusta för typ 20 kronor. Jag vet, det är sjukt. De här vet inte om jag kommer kunna länka. Men jag kan försöka hitta liknande på någon hemsida och länka. Och det är perfekt för mig. Jag sätter på dem, jag på mig dem just nu. Nu är de lite knas för att jag klippte precis och har inte filat dem. För jag försöker alltid fila in dem så att de inte är så här tjocka liksom. Men jag har inte riktigt hunnit gjort det. Och man bara limmar på och de håller ju typ flera veckor. Okej, kanske 2 veckor. Och ibland kanske någon ramlar av, men det är bara limma på. Sen har man ju liksom, det är bara att sätta på ett ny om man tappar den. För man har ju jättemånga. Och de, eftersom paketen är så billiga så brukar jag köpa fler stycken. Och man kan måla nagellack på och ha liksom röda eller lila eller vad fan man vill. Eller så har man bara så. Och det som är nice är att om jag känner så här, nej, jag vill bara ha naturliga naglar och bla bla. Det är skitenkelt att ta av. Och så är nageln under inte helt fucking paj från gelet. Utan de är, ja, ganska stabila liksom. Jag brukar inte märka skillnad. Det är en ny grej jag gjort som är ett bra skönhetstips för oss fattiga, lata. Och som inte vill så här signa upp för en månad med lösnaglar. Utan kanske vill bara ha i några dagar. Eller för en kväll. Eller för någon vecka. Dunder. Men ja, det var alla mina tips. Alla mina härliga skönhetstips. Ja, jag rekommenderar alltså från botten av mitt hjärta allt det här. Det här är genuint, va? Oj, nu kommer jag ju tappa allt. Okej, men jag hoppas att ni tyckte det var kul. Jag vet inte om sånt här uppskattas. Men vill ni se flera såna här tipsvideos eller så här mina favoriter, så gilla videon, kommentera vad ni mer skulle vilja se. Så ses vi snart igen. Men innan ni går och klickar av på den här videon så måste ni gå in, gå ner, klicka på prenumerera, klicka på ringklockan, så kan ni vara med på när nästa video kommer. Nej, men helt ärligt. Okej, men gå bara in och prenumerera så ses vi nästa video. Okej. I love you. Bye.